Ja, precis. Ja! Yeah. Nu kom den i full fart. Ja, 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 ja. Lucy, du kan inte ta alla godis. Jo, jag kan äta alla. En. Ja, din flickvän är här, Picasso. Ja, oj, oj, oj. Lucy, ge dig nu. Hörru. Lucy, kom här. Kom här, Lucy. Du ska få. Lucy, kom här. Lucy! Nu är det här Stars. Picasso här. Nej, är du. Ja, hallå då. Hallå. Ta bort den direkt. Hallå. Nej. Är det där? Ja, titta. Nej. Det är...